Nej, men jag har ju tänkt att jag ska adressändra, men så tappar jag bort adressen och så... Vet inte vilken adress du bor på? Men det var fan, bor jag någonstans? Så här kommer så här söda på ett litet problem. Nej, jag lägger mig där. Jag orkar inte. Ja, mitt namn är Aristo och Mina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Körda! Fan, mitt munspel. Hej Sebastian! Tjo! Ejo, Sebastian! Ejo, what up there? Vi är tillbaka, mina damer och herrar. Och jag vet vad ni tänker. Ni tänker, Alice, vart fan är budgettavlan du lovade oss? Du skulle få, vad sa vi, 10, 30 000 likes? Eller? Nej, 20 000. Så. 20 000. Och det fick vi, och den är på väg. Vi håller på, vi ska filma det på Sebbes kontor där det finns en skön whiteboard-tavla. Nu jävlar, nu ska vi ta det här corporate. Det blir jävligt bra. Det blir jävla fart i skutan. Men, det kommer så snart vi bara kan. Och fram tills dess tycker jag att vi ska få 20 000 likes. Men jag släppte en video precis som heter Folk är beroende av likes. Och det inkluderar mig, så att kan ni bara dämpa mitt beroende. Kan jag bara få lite, jag får 20 000 likes för min fucking bror Carlos. Jag blir så glad när jag ser det. Oh. Big man politician. Big man. Is a big fiddy gallen. Men vi är tillbaka. Vi ska reagera på vårt absoluta favoritprogram. Jajamän. Lyxfällan. Mm. Och i vanlig ordning så vill jag bara säga det att jag vet av faktum att när jag kollar min statistik. Jag vill inte säga att det är många som kollar som inte prenumererar. För det är det jag sagt många gånger. Mm. Men jag har en annan grej för det. Jag kan se så här unika tittare som kollar på min kanal varje månad. Jag har 700 000 personer som kollar på min kanal varje månad. Men det är bara hälften som har prenumererat. En jävligt dålig stil. Hälften! Vad fan gör du? Vad gör den andra halvan? Vad gör du? Vilka gör det här? Så... Summan av karbonat, tryck på prenumerera, tryck på like, så ska vi sluta prata. Men vi kommer prata ganska mycket i den här videon. Följ mig på Instagram @Anderson och Mina. Följ Sebbe på Instagram @Lundborg G. Nu får du lugna dig. Lundborg med 2G. Jag kommer länka allt i beskrivningen. Vi ska ligga på Lyxfällan, ett program som man ringer till när man har paraglas. När man inte kan betala räkningarna och så vidare. Vi vill alltid tydliggöra det att om det är så att du kollar på det här och är i en sits där du är skyldig kronofogden pengar du sitter i. I klona på kronofogden. Ja. Då vill jag bara säga att jag har också varit där och det går alltid att lösa. Så man ska aldrig ge upp hoppet. Och det är inte mer att vi ska göra narr av någon för att man har varit med i Lyxfällan. Nej. Det är väl mer i så fall om man väljer att köpa chips för att betala hyran. Det är dumt. Så man kan få en liten såning. Ja. Men om du sitter i skiten, lös det. Jag lovar att det är möjligt. Och så är det. Så vi trycker play och så kollar vi. Den första heter... Vi börjar starkt här med... Vad är ränta? Vi trycker play. Ja, hur mycket får du ut varje månad? Alltså jag kanske får ut 10, 11. Mm, efter skatt. Ja. Mm. Och måste du jobba deltid? Eller knappt överhuvudtaget. Och sen hyra på 4 och 5 då. Mm. Då har du 5, 6 tusen över. Vad gör du om... Om man har 5, 6 tusen över. Mm. Räcker det för en hel månad? Nej. Det gör ju inte det. Alltså... Efter hyra. Sen så var det räkningar inkluderat det också. Nej, jag tror inte. Ja, bara hyra. Bara hyra. Men hur mycket räkningar kan man ha? Det är uppenbarligen ganska många folk. hur mycket, jag vill fråga det här. Vad har ni varje månad efter lön och efter ni har betalat räkningar så här, som ni lever på? Kommentera ner det. Pengarna på. För när jag får pengarna så betalar jag oftast inte räkningarna först. När jag får pengarna så går jag ut istället på krogen. Mm. Och då försvinner en del pengar och sen efter det så vågar jag inte kolla bankkontot. Och då kanske jag går på stan efteråt när jag typ mår lite dåligt så för att fylla ångesten. Du går på krogen och sen för att dämpa ångesten. Grejen är så här, när man hör det så här, då är det bara så här, shit vilken jävla idiot. Ursäkta. Men, alltså jag har ju också varit där och duckat fakturer. Och jag vet den här känslan. Av att inte våga kolla bankkontot, men sen gå och köpa något för att lätta på ångesten. För att dämpa den känslan. Ja, det är så jävla enkelt att göra det. Alltså, det är väldigt, men det slår ju tillbaka som en riktig jävla bakfylla. Ja, uppenbarligen. Alltså, tyvärr. Det är inte smart, men jag förstår vart hon kommer ifrån. Ja, jag fattar. Men det är inget jag skulle rekommendera, så gör inte det om du kollar på. Om ni inte vill vara med i Lyxfällan, för ja, då är influencerkarriären börjar. Vi tittar vidare! Så shoppar du kläder? Ja. Har du aldrig funderat på att betala hyran först? Jo, jag har gjort det många gånger. Och sen gå ut om det blir pengar över. Så ska man göra egentligen. För att det som jag såg här, det var ju att du hade fått först en vanlig hyresavi som inte betalades. Sen tog det ett par veckor, sen fick du en påminnelse. Mm. Och sen kom inkasso och då såg du till att betala den.
Hur du klarat dig så här länge då? Ja, jag har... Det är något jag kan säga dock. Under min tid som skuldsatt, jag betalade alltid hyran. Men det känns ju som att... Hur kan man ducka hyra? Nej, det går inte. Du blir ju vräkt. Och då och bränner den på krogen. Alltså, okej, så är det att man har tagit, som jag hade gjort, 15 abonnemang på operatören som fanns. Jag var stor kund hos alla. Men då är de man duckade liksom. Det var ju inte hyran. För att, nej, det blir hemlös. Ja, och det är ju inte värt att gå och festa för. Så här, stänga Spybar är askul, men man måste ju bo någonstans. Man vill ju komma hem från Spybar till ett hem. Ja, gärna ett trevligt hem. Ja. Så det fattar jag faktiskt inte. Alltså hela tiden, alltså klart med nöd och näppe. Alltså hela tiden. Att det liksom blivit precis. Men nu har det runt över. Nu, alltså, nu finns det. Alltså mina föräldrar vägde låna ut. Mm. Ja, har du skulder till dina föräldrar? Ja. Hur mycket då? Till mamma är... Jag tror att det är ungefär 18 000. Mm. Men är hyran betald i dagsläget nu då? Inte den som skulle ha betalt förra veckan. Jag har en fråga. Det här är en ganska oskön fråga. Kör. Om det här är din dotter... Vad gör du? Ganska enkelt. Alltså så här, man måste besöka botten för att uppskatta toppen. Jag hade sagt, tyvärr så får du inga mer pengar. Du får faktiskt du får lösa det här själv. Vet du vad jag har gjort? Nej, men alltså om hon hamnar i den situationen, då förstår hon att de här drinkarna på krogen, det är inte värt det överhuvudtaget, för du har inget. Hade du låtit din dotter bli vräkt? Ja, vi hade ju löst det sen. Det hade jag garanterat gjort. Men jag hade inte sagt det till henne. Jag hade låtit det gå så långt. Tills att hon står utanför sin dörr. Exakt. Och då hade man räddat henne. Jag hade tvingat henne att flytta hem. Jag hade sagt, nu bor du under mitt tag, det är jag som bestämmer. Så hade jag skött hennes ekonomi tills hon lär sig. Och sen skickat henne till Sibirien för att lära sig växla upp. Nej, låg jävla borta för det. Vad hade ni gjort om ert barn... Nu hoppas jag att det är ingen som kollar på det här som har ett barn som är i den här situationen. Men om det är så, kommentera där nere, vad hade ni gjort? Så hyran är inte betald nu? Nej. Så det du har gjort här, det är... Betala förra. Du ligger efter med en hyra. Ja, jag ligger efter hela tiden. Vad ska du göra om du inte har någonstans att bo? Jag har ingenstans till vägen då. Du verkar liksom helt uppe i blå, om jag ska vara ärlig. Ja. Har du tagit några sms-lån? Ja. I vilket sammanhang tar du ett sms-lån? För att betala av det här. Du har tagit sms-lån för att betala de här blankolånen. Mm. Och de här krediterna. Mm. Och sen, vänta, innan du går vidare. Mm. Hör du inte hur det låter? Jo. Alltså förstår du han som leder programmet? Hur många gånger, framförallt för han jobbar ju med ekonomi och så här. Det här är ju så långt under hans pay grade, om man säger så. Ja. Förstår du hur många gånger han tänker bara, är du helt jävla dum i huvudet? Man måste bli väldigt, väldigt härdad. Tänk så här, om hans kids typ bränner sina pengar för fort. Han lär ju så här, det är ingen fara, jag har sett mycket, mycket värre. Han blir väldigt härdad. Alltså. Jag tror nästan jag aldrig har hört det förut. Någon som tar sms-lån för att betala andra lån. Ja, jag visste inte vad ränta var heller. Alltså för kanske ett år sedan. Så jag fattade inte vad ränta var för någonting. Du måste ha sett det på alla betalsavier. Det var till slut pappa som sa till mig, alltså han frågade mig, hur mycket ränta har du egentligen? Alltså vet du om det? Då sa jag det, vad är ränta? Det är kostnaden för att få låna. Hur gammal är hon? Alltså typ 25 tror jag ändå. Är det hur? Runt där kring. Är det 20-25? Hur kan man inte, så här, när du har tagit så pass många lån och så här. Ordet ränta, det kommer upp. Ja. Och det kommer upp mer än en gång. Hur fan kan man missa det? Man flyr ifrån sina problem och skiter i att kolla på vad som står på det där. Man ser att man får in lite extra pengar på kortet, man räddar sig för dagen och man går vidare till krogen. Vet ni vad ränta är? Kommentera ner det. Vi går vidare till nästa klipp som heter Sandra vägrar inse sitt problem och flippar ur Lyxfällan. Spännande. Ajalla. Skulderna som jag hade ju inte en inkomst. Min inkomst kom nu. Och då kunde jag se till så att då sätter jag bollen i rullningen och börjar betala i alla fall någonting som jag kan. Tidigare har jag inte kunnat göra det på grund av att jag bara haft 10 000 kronor inkomst. Min hyra går på 5 164 kronor. Så måste jag kunna äta. Sen har jag ju 700 kronor kvar. Var ska pengarna komma? Ja, det är exakt det jag säger. Att du tar ju sms-lån. Du tar ju sms-lån. Jag har tagit sms-lån tidigare för ett år sedan tillbaks. Okay. För det är då jag har hamnat där. Sen så, vi vet ju vad pengarna tar vägen. Och det är bland annat rökning, det är de här automaterna och det är nöjen. Om du hade slutat med allt det så hade du kunnat betala av på skulderna.
Och ni sitter och himlar med ögonen och då undrar vad, nej, är... jag lyssnar. Men det känns som att ni bara trycker på det som har hänt tidigare. Och det är liksom, jag måste ju ta ett steg framåt. Du... Det här är också så här. Nu försöker hon ju fly från sina problem också. Och skylla över dem. Problemen på dem. Vad fan har de gjort? De är där för att hjälpa henne. Ja, verkligen. Det är vet du vad jag tänker på? Det känns som att det är många personer som tycker typ att det är en rättighet att få ha ett visst typ av liv. Alltså en viss typ av livskvalitet. Det är en rättighet att få gå på krogen. Det är en rättighet att få bränna pengar på kläder och rökning och så vidare. Det är liksom, det är helt sjukt. Ja. Det är fan ingen jävla rätt. Nu svor jag mycket, jag ber om ursäkt. Men det är verkligen ingen rättighet. Du får jobba, och när du har pengar, då får du välja vad du ska göra med dem. Du får inte vrida på det. Jag tror att hon tror att hon förtjänar att leva bättre än vad hon har råd med. Exakt, och det gör man inte. Jag tycker inte det. Så är det. Du är ringt på vår hjälp för att du sitter i en situation där du inte kan hantera dig själv. Ja. Vi är här för att hjälpa dig ur den situationen. Mm. Men... Jag hade ju gått därifrån. Ja, men det är inga ord. Alltså, hade man fått den där responsen när man försöker hjälpa dem. Nej, men vet du vad? Ta dina fakturor och stoppa upp dem någonstans. Jag drar. Men för att vi ska kunna göra det så måste vi ett gå tillbaka och kolla. Vad beror det på att du har hamnat och du har hamnat? Det har vi för det är som en läkare som säger att vi ska bara blicka framåt. Vi skiter i vad du har ont någonstans. Så det här får du 200 mediciner. Prova alla så ska du bli bättre. Vi måste självklart gå tillbaka och titta. Var gör det ont? Varför gör det ont? Vad är orsaken till det? För att kunna rätta till problemet. Ja, i början av samtalet här så verkade... Mycket bra förklaring. Ja, verkligen. Sandra väldigt loj och nästan inte mottaglig för det vi sa, men sen plötsligt sa det bara pang och så vände det och så blev hon vrålförbannad för att vi pratade om de misstag eller de fel hon har gjort för att ha satt sig själv i den här situationen. Och det var väldigt konstigt, hon ville bara se framåt. Det är klart att man vill det när man har gjort så risiga beslut tidigare. Jag vet att jag har gjort fel, jag har medgivit det flera gånger. Berätta hur du ser på dina fel då. Det är att jag inte har tagit ansvar just då när det var en... tuff period ändå, skita i den tuffa perioden och bara resa mig upp och gå upp ändå liksom. Och gå upp och jobba för att tjäna ihop de pengarna. Ja visst, jag gjorde inte det. Och nu sitter jag här och försöker hitta en utväg. Är det något fel med det eller? Har vi sagt att det är fel? Nej, men det är ett sånt jävla problem med vad jag har gjort tidigare. Men ja, jag visar för fan känslor till och med och jag vet. Men det är klart som fan för det du har gjort tidigare som har satt dig här. Ja. Det kan man ju räkna ut med ärslet. What the fuck? Jag vet vad jag gjort fel. Jag behöver inte liksom en paj upp ansiktet en gång till. Det behöver du visst. Det är därför du är här. För att få den här pajen i ansiktet och upp i röven. Usch, jag gillar inte otacksamma människor. Vi ska gå vidare. Fan, hon bara gillar det. Jag gillar inte. Ja, nej, inte heller. Hoppas hon har löst sina ekonomiska bekymmer och kärna till dig. Men... det är mycket raketforskare i det här programmet. För att den här rubriken lyder... Posten går inte hit för jag kan inte min adress. Okej. Okay. Är någon av er som har hamnat hos kronofogden då? Nej. Inkasso? Inte vad jag vet. Jag får inte posten hit. Har inte vi kollat på han? Jag kände igen han. Det känns... Ni som har koll på vad vi har kollat på. Ja, vi har kollat på det. Vi måste ta. Ja, inte vad jag vet. Jag får inte posten hit. Jag står skriven hemma hos min mamma. Ja, men då får du se. Jag tror vi har sett hans budgettavla. Är det inte han som dricker 400 kilo Red Bull? Nej. Det... Skitsamma, vi trycker play i alla fall. För det här segmentet har vi inte sett. Så. Inte vad jag vet, jag får inte posten hit. Jag står skriven hemma hos min mamma. Ja, men då får du se till att ha eftersändning. Vad är det för skitsnack att bara säga att jag får inte posten hit? Nej, men jag har ju tänkt att jag ska adressändra. Men så tappar jag bort adressen och så... Vet inte vilken adress du bor på? Men det var fan, bor jag någonstans? Så här kommer så här söta på ett litet problem. Jag lägger mig där. Jag orkar inte. Men det här kan jag också relatera. Inte till att tappa bort adressen. Men det här med att så här, han... Fast förklara, han... Alltså så här, så som du sa, minsta lilla problem. Så, alltså, han vill inte velat ta tag i det här framtiden. Nej. Han vill förmodligen fortfarande inte göra. Han vill lite saker han kan skylla på för att inte behöva ta tag i det. Exakt så. Och då ibland när du har slut på ursäkter, då måste du snurra upp dem. Och då blir det så här, jag vet inte vart jag bor. Undrar hur det låter så här när man tänker det för sig själv. Ja, då låter det ju alltså make sense. Ja, men så fort orden kommer upp, då måste han ju tänka på det när han säger det. Nej, han är ju insåld på att det här är 100% waterproof. Att så här, det här är livsfarligt. Det här köper alla, för han har ju köpt det själv. Han tror ju på det. Han har köpt man sin egen ursäkt. Ja, men den är skitsnack. Nej. Då förstår jag att du inte har koll på ekonomin om du inte ens vet var du bor.
Nej. Och Emma vet inte heller var ni bor? Nej. Så det är här ni sitter... De är perfekta för varandra. Var bor vi så här? Ska hem ifrån krogen? Ingen har det, vet du det? Ingen har det. Vi ska hem. Alltså så mycket vet vi. Du grunnar på var ni bor någonstans. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Nej. Jag trodde vi kom hit för att hjälpa er med ekonomin. Vi får börja med att ta reda på var ni bor någonstans. Ja. Vad ni har för adress. Mm. Nej, det är... Sovrum. Har ni köpt ny tv eller är det en annan tv som är ny? Det är tvn i vardagsrummet som är ny. TVn i vardagsrummet nu? Ja. Okej. Okay. Den köpte jag ju för att vi ska komma ut från sovrummet. Eftersom att vi spenderar den mesta tiden här inne tillsammans och kan gå varandra på nerverna. Mm. Då tar vi ju ut! What alltså, the fuck? Nej. Fan, jag blir ledsen alltså. Jag blir virrig. Ja, jag blir tacksam för min intelligens. Jag är skitsmart. Ja, jag är verkligen 100%. Ja, vi köpte en tv, satte den i... vardagsrummet så vi kommer ut härifrån och så vi inte behöver stå ut med varandra. De här borde alltså, inte vara ihop. Nej. Ingen av dem vet vart de bor. När de väl har hittat hem så sätter de sig olika. De tar på er en hjälm och separerar. Och knäskydd. Förlåt, för jag är på lite roast mode. Men jag hoppas ni har löst det ekonomiska problemet. Ni får inte tid att prata så mycket då? Eller hur kommer det sig att ni inte diskuterar det här med... Ja, jag vet inte varför jag inte pratar. Jag har försökt ta tag i att jag vill liksom hjälpa till. Jag vill veta vart pengarna går. Ja. Men den gången slutar det med att vi bråkar. Så att, jag vet inte. Okej, bra. Jag tror jag har fått den informationen som jag behöver. Bra, men då tycker jag vi går ut. Ja. Jaha, och hur går snacket här hemma då, mellan dig och Emma? Om ekonomin? Ja, om ekonomin. Pratar ingenting om det. Men så, det måste ju vara som en så här elephant in the room. Det är så här, förstår du vad jag menar? 100%. Alltså så här, ser att du och jag är kära varandra, vi är sambos. Fan, du är fin sambo. Du är också fin. Älskar fan. Jag älskar dig, men... Det är nice. Tack. Men, och jag ger, du tar. Men, men så här, vi båda har paraknas. Vi båda har kronofogden och inkasso upp i röven. Ja. Ska vi bara inte prata om det? Vet när det kommer hem sen, fett med brev. Nej, förlåt, de får inte hem någon brev. Han vet inte var han bor. Han står på mos morsan. Och han kollar på tv för att inte behöva tänka. Det är liksom... Det är den typen av aktivitet som gör att du inte behöver tänka. Alltså du kollar på någonting och glömmer liksom, det liv. Det är jättefan. Sluta kolla på tv. Om det är någon som kollar på det här för att komma bort från sina problem. Stäng av den här videon nu och ta tag i det. Vi tittar vidare. Vad vill ni göra med livet då, resten av livet? Flytta till hus. Och vi har ju varit ute och tittat på hus. Men vi vet ju att vi får inte ta någon lån. Men hur vi har varit och pratat med banken och kollat. Varför har de köket i garaget? Eller ser det bara ut så? Jag vet inte om det inte var hemma hos någon annan. Jag vet inte. Det är väl klart att ni inte kan ta någon lån. Ni lever ju uppe i det blå om ni är ute och tittar på hus samtidigt som ni inte ens kan betala hyran på 4,9 på det lilla huset som ni hyr. Ja. Det är det mest befängda jag har hört. Jag fattar inte varför de inte har privatekonomi i skolan. Alltså. Jag tror det var någon som kommenterade. Är det sant att man har sånt här? Att man lär sig sånt här? Det sist. Ja, lär man sig sånt här i skolan? För då tycker jag fan, det är shoutout i skolan. Nice. Vem är det där? Så är det inte det vi i skolan. Nej, vi lärde oss om vilken storlek Carl Gustav den 74 hade på fötterna. Ja, och behövde veta varför den här stubben var liksom ett vägmärke i norra Frankrike, så behöver vi inte veta det. Vi får ta tag i det här med adressen sen. Just nu så vet jag varken ut eller in. Varken Emma eller Pontus verkar ha någon koll överhuvudtaget, och Pontus berättar för mig att han inte ens vet vilken adress de har hit, alltså deras egen hemadress. Uppriktigt sagt så tycker jag det är beklämmande, och med det sagt så är vi helt redo nu att titta på en första budget. Okej. Ja. Vi har en sista vi ska kolla på. Rubriken lyder: bland det värsta jag har sett i Lyxfällan, Frida Borgsén. Det här är en av de senare avsnitten från de senaste säsongerna. Jag kommer länka i beskrivningen om ni vill se fler. Så att det är inte de här samma programledarna alltså som hjälper dem. Det är någon annan nu. Men hon säger också jätteduktig. Vi trycker play. Dags att ta en rejäl titt på hur din ekonomiska situation ser ut. Det är hela hans. Det är jävligt mycket sedlar på den där. Och om du kollade på hans kroppshållning. Han var i riktigt försvarsläge där. Alltså han hade verkligen bestämt sig. Du ser ju hans min bara i den här freeze framen. Det är någon annans fel. Det är inte mitt. Det är någon annan. Vi är helt enkelt med dina inkomster. Sammanlagt blir detta 20 500 kronor. Om vi går vidare. Det är betydligt mer än 20 000. Ja, jo.
Till första kolumnen här så är det boendekostnader. 9 400 kronor. Matkontot då? Framför allt så bränner du ju pengar ute på luncher, takeaway och vad det är. Så totalt är din matpott 6 600 kronor. Det är mycket mat alltså. Mm. Det är mycket pengar. Din värsta månad. Du hade ju en månad där det spårade ut, där du inte lagade mat hemma en enda gång. Cool var det? Det, här det är många månader. Vad går mat på då? Jag kan inte gå in på det. Jag har ju för det, jag har ju Volt så att folk använder min kod. Nej, använd kod Shurda så jag kommer fixa lite mat sen bakom. Om ni använder appen Volt får ni 75 kronor att käka på den första beställningen. Förlåt, fortsätt. Nej, men det kostar väl ett par lax alltså. Det är det mer än 6 000? Ja, garanterat. Men vet du vad? När man tjänar det du tjänar, då tycker jag det är helt okej. Okay. Det är så här. Vet du vad jag satt och tänkte på? Någonting som är så här väldigt, väldigt återkommande, som vi ändå var inne lite på förut. Det är så här, hur folk tror att man har, alltså det är en rättighet att vara en viss del. Jaha, nej! Det är så här, helt ärligt, om en person hade sagt till mig, men jag hade frågat bara, du ska vi åka till Frankrike och göra någonting kul, vad som helst, åka på en semester. Och den personen hade sagt till mig, fan så här, men jag har inte råd. Jag behöver prioritera mina räkningar och behöver tänka på mitt sparande för jag vill flytta in i hus om 3 år. Vad som helst. Jag hade liksom, bra. Alltså jag hade inte ens sagt, men fan kom igen. Nej, det är inte man hade varit där och liksom gett den personen beröm nästan. Ja. Och det är det här som är så här, om man tänker folk nu för tiden, då är det liksom, det är tabu att säga nej, jag har inte cash. Ja. Och det är jättesynd. Ja, det är många som faller på grupptrycket. Verkligen, och sätter sig i en situation som de aldrig skulle behöva sätta sig i för att behöva imponera på folk så att det ska se ut som att det går bra. Det är en jävla fasad. Ta bort den fasaden. Ta bort den fasaden. Jag lovar att alla ni som har den fasaden kommer att må så jäkla mycket bättre efter. Ja. När jag bara sagt, jag är inte cash. Nej. I alla fall, det jag ville säga också är att så här, och i ditt fall och i mitt fall när man bränner deg på skit, eller skit i fel term. Men så här, det jag tycker är helt okej att bränna pengar på exakt vad man vill om man har råd. Om man kan. Om det får en att må bra. Och då behöver man inte, heller hålla tillbaka. Har man råd, då ska man få göra precis vad man vill med sina pengar. 300%. Vill man lägga dem på att köpa tv-spel, gör det. Ja. Men gör inte det om du inte kan backa upp det. Nej. Du kommer bara bita dig. Det kommer sluta så här. Tyvärr. Det var en dyr mat rättare sagt. Pengarna rullar på och det gör de även när vi kommer till transportkostnader. 2 300 kronor i månaden. Och det snålas ju inte på klädkontot heller. 1 800 kronor per månad. Börjar det kännas svettigt nu? En billig månad för det. Om jag bara 1800 på kläder en månad hade jag varit miljonär nu. Förre sparande har vi ju inte hittat, men en symbolisk hundralapp till din sons sparande. 100 kronor på sparande. Bra. Det blir en annan deal när man har barn, för då har man ett extremt stort ansvar. Verkligen. Och jag ser jävligt mycket sedlar på den här tavlan. I övrigtposten har vi då alla dina beroendekostnader, cigg, snus. Det spelas lite. Har du någon uppfattning om vad den här övrigtposten är? På en månad. Fan, hon är snygg. Hon som, det hör jag. Väldigt kvinnlig. Och för dig? 5-6 tusen kronor. I själva verket är det dubbla. 12 000 kronor på en månad. Nej. Tyvärr så har vi ju en kolumn kvar där det står lån. 28 betalningsanmärkningar. Det är vad du ligger på just nu. Men det är ett lån här på 2 700 kronor som precis nu har gått till kronofogden. Så det innebär att du också alltså satt din släkting hos kronofogden. Hur fan, är det någon som har gått in i borgenär fan? Vad tror du att du har i kostnader för alla de här lånen som du har tagit? 15 000 kanske. Prova att dubblera det och det räcker ändå inte. 32 400 kronor i månaden. I månaden? Långt mer än vad du har i... Vad är hans totala skuld? Det måste vara en miljon. Mm. Inkomster per månad. Mm, mitt hjärta slår ganska snabbt just nu. Nästan panikångestkänsla. Ja, ska du räkna ihop och se vad allt det här landar på? Jag vet inte om jag kan räkna så långt. 64 700 kronor i månadskostnad. Det gör alltså att du går back 44 200 kronor varje månad. Nej, det är helt sinnessjukt. Det är faktiskt bland det värsta jag någonsin sett i Lyxfällan, det måste jag säga. Det är tungt. Vad klassas som höginkomsttagare? Då bör man tjäna minimum 67 300 kronor per månad. Och då får man ut typ 44.
Och det är så här, det var han går back. Det var han går back. Vet du vart jag blev irriterad och arg och frustrerad? Tror vi tänker på samma sak. Att han fucking barn. Ja. Det är helt sjukt. Det är ju lätt för oss att säga som inte har barn. Och så här. Fast ändå så här. Jag vet inte, men man... Nej, du har en person som du ska ta hand om. Ja, minst 18 år. Du får släppa liksom. Om du tycker det är kul att spela, tycker det är kul att röka, tycker det är kul att dricka. Jag har inte råd! Nej, strunta i det alltså. Helt och ärligt. Och också så här, alltså, om du har massa... Alltså nu vet inte jag om han fick barn innan eller efter sina betalningar. Jag tycker så här. Om man ska skaffa... Det här är vad jag tycker. Ja. Om man ska skaffa barn, då borde det finnas kriterier. Mm. Lite som ett körkort. Lite som ett lån. Mm. Du, så här, du måste ha råd att ha barnet. Mm. Du måste vara liksom inte sjuk i huvudet. Och du måste vara liksom sund, så alltså inte psykopat. Mm. Och lite sådana grejer tycker jag de borde införa. Det är ju jäkligt grundläggande. Jag håller med dig. Det borde vara alltså ett krav, för det här är ju någonting, alltså om du tänker på hur han måste må och hur han liksom för över den känslan när han kommer hem. Ja. Det måste vara jättejobbigt för hela familjen. Ja, verkligen. Ja, det är ju tragiskt. Och det är där någonstans, mina damer och herrar, vi kommer avrunda dagens video på en ledsen ton. Ja. Men det fina med livet är att först och främst allt löser sig. Mm. Om man löser det. Mm. Och till och med i den här situationen när det ligger 50 000 back så går det och överleva. Det går att komma ur. Det går att... Jag hade inte Sebbe Stax här på en intervju. Han låg miljoner back. Mm. 2 miljoner. Och det är coolt att kunna säga att jag har inte råd. Jag behöver spara mina pengar. Det är helt okej. Okay. Och det är också jävligt coolt att säga att jag har betalat av mina skulder. Jag är så jävla stolt över det. Fan är som mig. Jävla kung. Fan är som oss. Om ni vill ha fler Lyxfällan videos, kommentera där nere. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Följ oss på Instagram med Anders Don och Mina och @Lundborg med 2G. Like videon och allt annat som man brukar säga. Tack för all kärlek, tack för all support och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej hej hej. Hej. Hanej.